Bra. När den här hashtaggen och kampanjen drog igång så väckte det väldigt mycket känslor i mig och alla oss. Och vi läste och läste och diskuterade. Och efter några dagar så låste jag mig in i studio och kände att jag behövde få in mig alla de känslorna som fanns här inne. Och skrev en låt som jag precis har släppt. Och det är lite av en världspremiär. Vi har kört den en gång innan live. Och då var det mer ett rep. För det var första gången. Så att vi kör den nu här för er. Ska det vara så här lite? Börjar bli vår, men natten är kall än. Drar upp duvarna, jag hoppar av vagnen. Säger en blick över axeln. Jag knyter näven runt och nyckeln i handen. Tar en del mig genom den andra. Går den med fungerande lampor. Tänk om jag nu skulle komma ut till mina barn igen. Kunde satt en taxi, men då vet man aldrig vad som. Stilen i dig som bara. Nu är den på sin axel. Varje bara.